Alltså det där var ett lite konstigt ljud som... Ser ni? Klockan är 7 och jag har precis börjat mitt första pass på hamburgerrestaurangen. Okej, det är fullsmockat med folk i restaurangen och jag ska försöka göra den här menyn. Va? Var det inte det du ville beställa? Oh my god, alltså gud. Jag är inte så himla duktig på det här. Varför ska de ta och gå till olika ställen hela tiden? Ser ni att de väljer olika kasser hela tiden? Jag får springa emellan och är så himla stressad. Så himla mycket folk. Okej, nu verkar det gå bra här i alla fall. Alltså man börjar ju bli lite sugen. Alltså lite sugen börjar man ju bli på hamburgare när man väl jobbar här. Men Jumi ska inte ha några hamburgare idag. Nej, hon ska vara nyttig. Oj, de får inte stå och vänta för länge. De kommer ju bli jätteirriterade. Åh, titta vad många det är som sitter här och käkar. Gud vad kul, brukar du göra det? Ja, jag vet inte. Varför måste du gå hit för? Kan ni inte hålla det till en kassa, tack? Vi ska se en hamburgare med pommes. Tack så mycket. Alltså nu vill jag faktiskt ha rast här. Nu känner jag att Jumi orkar inte längre. Hon har jobbat i en timme nu, så att nu vill Jumi ha en rast. Så faktum är jag kommer sluta. Hej då! Snacka om bortskämd. Redan rast. Okej, jag cashade ut i alla fall 125... vad heter det? Ja, dollar säger vi då. Som att det är dollartecken. Och faktum är, jag ska inte äta några hamburgare för de här pengarna. Nej. Vi ska åka och köpa lite grejer. Vi behöver handla lite mat så att vi kan börja laga lite mat hemma. Så att det är det vi först och främst ska göra. Vi ska se, klockan är 9. Okej, supermarket stänger typ vid 10 tror jag. Så att det är lugnt. Gud vad nice. Oj. Här var det också lite folk som står i kö, men shit vad de står tätt in till varandra. Ah, ja, vi går in här och kollar. Ooh, det är 50% off på vattenmelon. Och de är tydligen inte mögliga heller. Oh my god. Ser ni vad utplockat det är här? Jag tror corona har slagit till i Bloxburg också. Vi kanske ska ta och testa och köpa lite extra. Vi köper 2 chips. Jag gillar inte banan, men Tommy gillar ju banan, så att vi köper det med. Lite grape, äpple gillar jag. Vi ska ha vatten. Varför får man inte köpa den här osten, är en bra fråga. Förresten, har ni sett det här då? Jag har nya hörlurar som matchar mina hörlurar som jag har IRL. Alltså de är så söta. Vi köper lite blockskola och lite energidryck. Åh, de här var ju 50% på. Vi måste ta och köpa några stycken. Okej, vi köper rätt så mycket vattenmelon, för det tycker jag om. Ooh, alltså det är inte plockat på såna här prylar som håller länge. Vi måste ha lite canned beans. Vi köper några stycken där. Jag undrar om jag är nöjd så där. Vi köper en grape till. Så, nu har vi verkligen så mycket mat så vi knappt kan bära det till bilen. Ja, okej. Jag tycker vi tar och drar hem i alla fall. Okej, det är bäst att ta det lite lugnt här i korsen. Åh, nice. Hörrni, någonting jag tycker känns så himla tryggt nu för tiden. Det är att jag äntligen har fått en massa övervakningskameror installerade i vårat hem. Okej. Det gäller att vi, eftersom att vi har en ordentlig polis här i trakten, så gäller att vi håller reglerna på bilreglerna och inte köra mot rött som vi brukar göra här i Bloxburg. Okej, jag stänger här. Nej, jag tycker det känns så härligt och känns så tryggt nu när jag satt upp de här övervakningskamerorna. Jag vet exakt vad det är som försiggår då här hemma. Jag hade ju jättemycket övervakningskameror i vårt gamla hus. Och just det, vi behöver kanske plocka bort Saras ballonger. Varför har de inte tagit upp de här på sitt rum? Ja, jag får lösa det. Jag tänkte ta lite ingredienser för att laga någonting gott. Frågan är vad vi ska laga för någonting. Jag undrar vad vi ska ta. Åh gud så gott, det här vill jag nästan ha idag. Spaghetti och köttbullar. Alltså, jag var nästan sugen på det nu. Alltså jag har ju ätit frukost typ nästan nyligen. Men jag vill så gärna ha typ spaghetti och köttbullar ändå. Även fast jag ätit frukost nyligen. Vi tar och steker de här. Hör ni hur det steker och det luktar så gott här inne nu.
Alltså så nice. Okej, Sara är tyvärr inte hemma just nu. Hon är på läger typ för tillfället med Tommy. De är någonstans ute i skogen och typ kampar, tror jag, var de skulle. Alltså jag har ingen aning. De två rackarna är i alla fall inte hemma. Nu ska vi ta och koka pastan också. Åh, de här köttbullarna ser så nice ut. Hur många får jag egentligen? 1, 2, 3, 4, 5 köttbullar. Oh my god, det blir mycket mat. Okej, vi tar och kokar i ordning pastan bara här. Bon appetit! Nu tar vi äter klockan. Vad är det? Klockan är 4 på morgonen. Det börjar typ nästan bli ljus, tror jag. Och jag börjar faktiskt känna mig lite trött. Så jag funderar på faktiskt att gå upp till mitt rum här. Jag undrar om jag ska jag dra ner det här eller ska jag inte göra det? Det är lite svårt att säga. Hörde ni det där? Vad var det där för ljud? Okej. Hörrni, jag börjar bli lite orolig. Vi går in i Saras rum, stänger, så låser vi, så sätter vi på datorn och kollar övervakningskameran ifall vi ser någonting. Alltså det där var ett lite konstigt ljud som... Ser ni? Ser ni vem det är som kommer här på gången? Titta, han står här. Det är våran stalker. Vad gör han här egentligen? Jag är så glad. Titta, nu försvann han. Alltså jag är så glad att jag ändrade övervaknings... Alltså att jag satte dit övervakningskameror. Vad är han nu då? Vad är han nu? Han försvann. Titta, där är han igen. Okej. Ska han försvann? Han bryter sig in! Han bryter sig in i vårt hus! Alltså vad är det som händer? Vad gör han där inne? Alltså... Han kommer in i köket nu! Nej! Oh my god, han är inne i köket! Det här är bara så obehagligt! Vad ska han göra? Okej, bara stalker verkar gilla korv med bröd. Jag undrar om man ska göra den där korv med bröden på spisen. Står han hos oss och ska laga mat? Alltså jag vet inte vad jag ska säga, men det här är så läskigt. Synd att vi inte ser en annan vinkel. Men jag tror han står och steker just nu. Nej men vänta. Om vi gör så här, om vi kollar ner från balkongen. Se vad han är där i köket. Ser ni? Han är där i köket, jag ser honom. Han sitter där. Okej. Jag smyger mig in och sätter mig vid datorn igen. Vi måste se, vad gör staken egentligen? Han sitter i köket och käkar. Okej, han verkar tagit min spaghetti och köttbullar som jag gjorde. Oh my god, vad är det som händer? Alltså vi måste ringa polisen. Seriöst, vi måste ringa polisen för det här är inte okej. Det här är så obehagligt. Nu rör det sig vidare. Var går han nu? Åh, titta, nu ser jag, vad gör han? Oh my god, vad är han någonstans? Nej, nu går han in. Alltså, är det han som har hela tiden bott i våran källare som jag inte ens vetat om? Oh my god, vad gör han? Nu sitter han på toa. Han sitter på toa. Alltså jag gillar att du ser exakt vad han gör och det ska vi. Han sitter på toa, bara stalker sitter på toa och läser en bok. Men hur fasen har det här gått till? Och hur länge har han bott egentligen i vårat hus utan att jag vetat om det? Okej, nu hörde jag spolningen från toan. Okej, nu ligger han och sover tydligen. Vet ni, under tiden han ligger där nere och sover, så tänker jag faktiskt fly det här huset. För jag vågar fasen inte vara kvar här längre. Jag hoppas han inte kommer ut. Vi stänger här. Alltså jag måste ta och åka till polisstationen igen. För det här är inte riktigt rätt. Jag behöver verkligen lugna nerverna lite. Jag behöver gå in och ta en pizza slice. Och varför måste man beställa pepperoni pizza hela tiden? Jag vill ha en margarita, hallå! Okej, vi fortsätter vidare. Jag tänker att... Jag vill bara bort ifrån mitt hus just nu. Så att jag tänker att vi åker ner till stranden. Så får vi sätta oss ner där och bara filosofera lite hur vi ska göra det här för att bli av med stalkern. För uppenbarligen kan han komma in i mitt hus. Jag vet inte hur, men antagligen har han väl nycklarna till mitt hus. Så jag tar och sätter mig här nere alltså. Inte en kotte på hela stranden. Alla är typ hemma. Och jag sitter här och bara njuter av att titta på horisonten. Jag känner mina nerver börjar lugna sig lite. Jag är inte lika orolig längre. Eller jo, jag är orolig uppenbarligen. Men jag känner att det känns mycket bättre här inne i alla fall. När jag har fått sitta och ta det lite lugnt. Jag tycker att
Vi får ta och flytta ifrån Bloxburg ett litet tag. Tills allt det här med staken är uppklarad. Vi måste flytta från Bloxburg. Jag tror att vi kommer flytta till Meep City. Eller till kanske Adopt Me. Vi får se helt enkelt. Vi får flytta någon annanstans till polisen kan reda ut det här. Okej. Okay. Ni får ha det så himla bra, så syns vi i en annan video framöver. Hejdå på er!